Så, då kör vi dagens andra tagning. Dagens första tagning var när jag backade ut ur garaget. Just det. Okej, ja. Men... 9.22. Nu tar vi bron. Nej. Ja. Hjälp för dig med den här. Den 9 ska jag framme nu. GPSen. 9 kväll. Ja, jag har 1134 kilometer idag. Så det är en ordentlig första sträcka kan man säga. Ja. Så att just nu håller vi bara på att arbetas ut ur Malmö. Än så länge är det väldigt lätt trafik. Så är det din dörr nu inte stängd? Så jag får en liten indikation. Så. Men det ser man ju, det är din dörr. Ja, bilen kan man ta fan ifrån. Ja, det kan man. Ja, det här är den största, det här är den längsta dagssträcka som jag har kört med den här bilen någonsin. Över 100 mil på en dag. Och det festliga med de 100 milen är att det är bara en fjärdedel av hur långt vi ska köra. Vi har lika mycket imorgon. Så det är inte på fel sida av vägen. Ja, det blir jävligt intressant kan jag säga. Men nu har vi åtminstone ratten på rätt sida så att jag räknar med att det blir viss skillnad. Har du sett min resemaskot förresten? Nej. Han hänger i... Ja, jag ser. Ja. Visst. Han... Vi köpte honom på Legoland. Han har inte legat i fickan på motorcykeln. Så han var med på uppkörningarna. Och den här är kul. Har inte med maskot att göra igen, men att den också har en hatt. Nej, men det skulle vi köpa i London på vägen hem. Men det är rätt smart att lägga den på vägen hem. Jag tittade på schemat igår. Som för övrigt finns här. Varsin kopia. Nice. Just det, jag känner jag. Ingen marginal ska jag geta. Det är idag, eller? Första etappen. Första etappen. 2 timmar och 7 minuter. Pick. Ja, vi får se hur det går. Okej. Ska vi gå igenom vad vi har med oss innan du lämnar stan? Du har pengar. Ja. Jag har kreditkort, jag har pass, jag har 460 pund men i cash. Och reservfillingen. Va? Och reservfillingen. Ja. Det klarar sig. Fan, det var mycket kläder som jag fick med. Ja. Jag skulle fråga dig om jag skulle ta med overall. Men det är inte det här. Ska vi vända och ta och hämta overall? Det blir lite... Nej, jag har ju typ kört overall. Ja. Men... Jag har med mig sandaler. Jag har också. Nej, men det här kommer gå så. Det är mer som... Om man skulle hjälpa någon annan. Ha liksom en... Ja. Jag har min otroligt diskreta skjorta med mig. Vad är den grön? Grön, ja. Den är inte... Jag har en.
sällan den här bilen så det känns jättemärkligt. Men som sagt, det är lite högertrafik här så du får känna på den i högertrafik först. Ja, sen blir det jävligt spännande kan jag lova dig. Här går rönan! Skulle testa det nya ljudet nämligen och då höjer Henrik volymen allt man kan. Så nu lägger jag mitt lock i din låda. Och sen jag har någon sån här lock. Titta kompis! Han ligger ganska stabilt på 3000 varv. Ja, alla värden så fina ut och det glädjer mig oerhört. Ja, det rullar på bra här. Vi fortsätter mot Hannover och A1. Trafiken är ganska lugn fortfarande. Men så är det mitt på dagen också. Så, det var en liten bit kvar. 78 mil. Airscoop. Är det så att vi har någon AC här? Nej, vi har inte det. Vi kör manuell AC nu. Det är jävligt bra. Vi båda är vana vid Amazon och det är inte mycket bättre. Det är mer fönsteryta på den här. Ja, och den är riktad uppåt. Så infallsvinkeln, solen värmer bra överallt. Det är fint. Jag står inte in just nu, utan det kan jag göra med hela armen. Jag blir min armhåla, det är jättebra. Nej, just alltså att... Ut och vilt också. Nej, men faktiskt att armen passar ju perfekt där för... Jo, men den hängvinkeln där är perfekt. Ja, det är det faktiskt. Ja, nu ska vi se här. Nu har vi alltså 59 mil kvar. Och vi är soldränkta i detta lilla drivhus. Här är varmt. Här är varmt. Vi funderar faktiskt allvarligt på att dyka in på någon verkstad och fylla på gas i luftkonditioneringen. det var bra. Vi har blivit tacksamma att vi duschade i morse. Ja, det har luktat skumt där innan. Nu ska vi se, vi har passerat Hannover. Det är 120, du kör 153 just nu. Och om du inte är så bra på matte kan jag säga att det är mer än 120. Okej. Vi är jagade av holländare. Ja, holländare är farliga. Gå in i en bil, släpp förbi honom. Gör inga hastigheter över. Ja, GPS som ligger på golvet för de fick värmeslag i rutan. Det vill säga iPhone. Den gillar inte det. Jag vet, jag menar brallor. Jag kan göra så här först. Kan det? Jag kan ta av mina ben. Du kanske ska ta av mig brallorna? Ja! Det ska se skumt ut om jag sitter här med gränserna utan brallor. Lite sådär. Faktiskt bara att du har låg badkallningar. Venlo. Eller Fenlo, eller hur det uttalas. Ja. Fenlo. Moden. Och sen är det Antwerpen och sen är det Gent. Och sen ska vi till
Vad fan står det? Ostende. Ja, just det. Jag kunde inte läsa det skakar som förbannat. Och sen är vi faktiskt, så börjar vi närma oss Calais och där ska vi anlända 21:53. Jag har alltså tappat ytterligare 23 minuter. Men det var på en paus där vi skaffade lite föda. Världens minsta hamburgare förut. Just det. Sen har vi ju laddarna. När det behövs. Får den kvar där sen. 47 mil kvar. Eller 152 nästan. Det är så inte jag. Det var en whisky. Okej. Att jag har en jävla Red Bull. Det kan ju passa på över. Det är så social det är. Det är inte så jävla lätt att skriva sms på en iPhone i den här bilen. Jag tar inte alls så mycket kritik på min körning. Det är bara din körning. Det känns som en kärring. Ja, just det. Då ska vi passera gränsen till Holland. Dämpa Johan McGregor lite grann. Där är mackajäveln. Kör tanken. Då är det alltså, ja, inte många meter kvar i Tyskland. Då ska vi inte vara dumma här. De ska inte parkera bland lastbilar. Ultimat igen. Ultimat diesel, det blir jävligt bra. Blyfritt och diesel. 98 har vi där. 98 tar vi. Taget. Gött. Köper du vatten så länge ska jag tanka? Ja, det är ett jobb på ögonen. Ja, just det. Bara hitta min plånbok. Blå. Det är ingen konstigt att den är blå. Ja, jag vet inte vad det är. Vad är din pris? Ska du skriva ur priset? Ja, men jag hade ju pris med mig när vi gick ut på vattnet. Nej. Ja, men du kolla längs med här för du har säkert tappat ner den under sätet. Jag brukar tömma fickan och det. Har du nu gjort det? Va? Jag står nu i nummer 5 i kön till SE-banken för jag kommer inte ihåg vad jag använde mitt kort senast. Och mest för att hindra någon annan använda det i och med att förmodligen så är det någon som har ett klåfinger i mina fickor. Jag skyller på det i alla fall. Vi kan alltså inte hitta på det. Det är inte så jättebra. 18:39. Jag tror jag går och handlar vatten. Då är det ju så här då att med lite finurlighet så har ju då
vi är några gemensamma fotointressen. Ett upp klockslag och position för när min påve försvann. Vilket då skapar lite extra krydda i det här lilla äventyret. Och lättare lasten. Ja, lättare lasten. Vi tyckte att det var lite mycket praktiskt vid kassa kredit så körkort all vägens väg. Jag kan fortfarande identifiera mig med pass. I alla fall. Den här formidabla atlasen har tydligen även telefonnummer på rastställen. Så att nu ska vi prova detta. Det är Allental väst måste det vara. Västligt södergående igen. Henrik Brandt. Ja, super. Gut, dann weiß ich, wo es ist. Wir sind hier auf dem Weg nach Belfast. Wir sind gerade in Holland. Aber gut, dann weiß ich, wo es ist. Vi hämtar det vägen hem. Okay. Warte mal. Wir können es auf dem Rückweg abholen. Gut, dann Dienstag, dann kommen wir vorbei. Då körde vi in i Belgien, kan jag säga. Ich glaube eher so nachmittags. Ja, das ist ganz klasse. Ja, klasse. Danke sehr. Ja, danke. Tschüss. Nej, det är ju enklare att vi hämtar dem vägen tillbaka. Super, ja okej. Nu har jag bara spärrat Vad var det? Ja, vad var det? Jo då, den lämnades in i kassan. Jag har tappat den förmodligen. Det finns hopp för mänskligheten. Ja, det finns. Det var så jag tappat den i mina överfyllda fickor. Ja. De hittade. Därför ska jag använda den här jävla väskan som är så väldigt omtyckt. Fickor är en jävligt dålig idé. De här värdelösa byxorna som jag aldrig använder. Fickor är en kassa. Okay. Men det var ju för jävla gött. Vi bakspårade platsen med telefonen. Ja. Vi hittade all information vi behövde. Och numret fanns i min 1 euros atlas som jag köpte i Lübeck för 2 veckor sedan. Vi köpte den för 1 euro. 1 euro. Väldigt mycket värd. Atlasen. Skitbra. Men vi tar behöver bara spärra korten. Vi tar dem på vägen tillbaka. Ja, nej, bara få ner kort. Jag slipper liksom få ner körkort. Körkortet är räddat. Nej, alltså. Det var det jävligaste. Vi hittade plånboken. Ha! Men du går på, vi glömde. Vadå? Tvätta rutan. Ja, jag vet. Fortfarande skit. Hej! Det skymma lite grann. Ja, vad är klockan? Klockan är nu 8:30, så det är precis en halvtimme sedan vi har 1100 meter kvar till 100 mil. Första 100 milen avverkade. Och de avverkade vi på en liten detour eftersom vi missade vår avfart. Ja. I Belgien. Det går inte att förstå där punkten. Nej, alltså som ni ser här på höger sida så har man avskaffat alla avfarter. Tycker man var en slug idé. Ja. Och sen så inför man också så här delning av motorvägen utan att sätta upp skyltar på vilka 2 filer som du ska följa. Ja, det kan bli problematiskt. Ja, så det hamnar vi i Europas längsta vägbygge. Det ser ut som det. Nej.
Vi håller 70 km. Ja, det är nu man ska ha en Fiat 5 har vi konstaterat. För de följer inte trafikreglerna. Nej, det verkar ha fri fart. Ja. Just Fiat 5. Ja. Och nu är vi i Nasaret dessutom. Ja, just det. Det är bibliskt. Vi är på bibliskt. Det var här Jesus föddes. Ja, det ser ungefär likadant ut, tror jag. Nej, det var här Jesus var ifrån. Ja, just det. Jag belgare då. Josef och Maria var belgare. Det var roligt. Ja. Nu ser jag en avfart på GPSen. Ja, just det. Så det rättar slut inom 1700 meter. Andra länder bygger om bitar av motorvägen och gång och inte hela motorvägen. Nej, det går tillbaka. Eller nej? Nej, vi har tappat 17 minuter. Ja. Ja, vägbyggesstäm. Tack! Nej, så varför bygger de inte? Ja, och ska säga här. Men snart får vi faktiskt släppa fri alla kulsar på att mil, vad händer då? 100 mil. Och nu är motorn inkörd. Då ska du köra in 17 minuter, va? Efter varmt. Så du kör in 27 minuter. Och så är det rätt bra inkörning för det är 100 mil konstant varm motor. Ja. Kan det inte bli mycket bättre? Nej, det måste vara perfekt. Mm. Och så 1.35, nu ska vi ut på landsvägar. Men nu kanske får lite spännande korttagning nu. Vänta, vad? Helvete, är det här? Okej, det är enkelfilig landsväg. Med parkeringsplats. This is exciting. Vad gör man för lite spänning i livet? Tar du 17 minuter extra rätt med stopptid? Jag vet inte, men det är i alla fall det den har räknat på. Nej, jag väljer att lita på det då. Jaha, nej men nu är vi på landsbygden. Det är alltid intressant. Ja. Alltså, det är mycket intressantare än motorvägar. Klart. Så mycket landskap har inte vi sett hela dagen. Nej. Ja, kul. Sådär. Det är en hundframfart. Det heter Mera Dog. Det var ju nästan svenskt. Mera Dog. Mera Dog. Jävla roligt. Texaco är mycket coolare faktiskt. Och det verkar hopplöst stängt. Ja. Vad fan är klockan? Den har öppet. Ska jag få äta ut den? Ja. Ja, är det några bilar där? Nej, det är inga bilar. Men det är en bil där som kör utomhus. Det här ser ut som ett jävla gett. Ja, jag tänkte säga liksom lite Är det här på en håla? Jag tänkte säga att det var nästan så här. Och nu ska vi till centrum, det är ännu roligare. Det det var bromsarna funkar. Den här lastbilen ser väldigt otrevlig. Titta där, fönsterputsare. Vi kan låna av honom. Fan, vilket bombhål. Vad är det för arkitekt som har ritat det här stället? Han borde ju skjutas. Hur fan ser det ut? Det är en fönsterputsare. Han skulle egentligen lätt kunna löta.
vilka läckra hus. Ja, det är vackert. Det är så vackert, så vackert. Det är nästan som Prag. Jävligt. Det får jag så vet. Du ser ingen. Det är nästan konstigt. Jag ser bara... Det är 100% fett. Car wash. Ett av. Jag tror det är det. Det är inte vad det ser ut som fan det är i modeller. Andra bilar och barnvagnar är intressant. Nej. Det kan jag verkligen hoppa inte. på det. Hallå Mikael. Hallå Mikael. Ja, det är ingen fara. Nu kör jag inte. Utan nu kör Anders fel istället. Du vet Nej, inte nej, vad det nej, på med de nej, där plånboken så fort kaxar det. Ja, vad fan. Jag just konstaterar också att jag har lämnat min plånbok i Tyskland. Okej. Ja, det är ju bra. Vi hittar snart tillbaka till riktning Frankrike. Vi är i Belgien och yrar just nu. Kolla där, kussor! Kussar. Ute på landsbygden. De första kussorna idag! Ja, det är kultur. Det var en ny som ful belgisk stad. Ha det gott. Ja, nej. Okej, ny ful belgisk håla. Underbart. Det är sånt om krig. Tankställe. Ja, bitte. Vad heter det på franska? Men oui! Voilà, en... ja, Ultimat. vad fan för typ? Broms. Footbrakes. Just det, man har spärrat av här. Stängt för dem. Paket på alla pumparna. Inga turister här idag. Tack. It runs very well. I just made this major overhaul on the engine. It's the PRV engine from back in the 80s from Volvo. Yeah. And Renault, they had this V6, 2.8 liters engine. Göteborg. Men du behöver en sugrör. Nu har vi alltså anlänt Frankrike. Hon är 9:30. 20 mil. Okej. Det är min klocka som är lite pessimistisk. 29, vi har 51 kilometer kvar. Precis. Ja, det är 130 helt plötsligt. 110 mil avverkar det. Ja, inga tekniska missökningar. Ja, bilen sköter sig fantastiskt. Jag räknar med att hotellet ungefär 10. De tar sig ölen ungefär 10:30 efter en väldigt viktig. Så Det är inte käka där. Köket stänger väl 9 eller 10. Ölfunken. Då har vi alltså... Pussens fönster. Hur fan funkar detta? Hej! Je ne comprends pas! After 100 meters, make a U-turn. U-turn. Där. Det känns bäst. Right is the way. After 100 meters, turn right. Öppet beteende. Det brukar alltid vara. Det brukar vara Eddie. Grön! Turn right. Then we'll reach your destination. Force is with you. Not a Jedi yet. Visst är det roligt? Handikapp. Jag vill inte ha handikapp.
Okej. Jävlar, jättebra. Some famous last words. Vad kan vi säga? 115 mil har vi kört. Ja, du kan ta den igen och stäng luckan. Så. Ja. Och då går vi väl in och checkar in. Så packar vi ur bilen sen. Kan vi göra? Och så lär vi sova här i natt. Yes. Pimpar du kompisen? Strax innan batteribytet så tar du och dokumenterar. 3 timmar senare. Nu tar jag med skorna och strumporna. Se till att vi inte har luft-tv på den här kameran. Det är jävligt vanligt. Det är helt underbart. Så skönt!